Mitt namn är korporalsergeant, löjtnantsgeneralsmajor eller ej. Vi har samlats här för att komma ut med ett viktigt meddelande. Vi är här för att skapa fred. Kriget har rasat länge. Det har drabbat oss alla. Jag är glad att se så många här på att högalver och skogsalver och annat tack. Men kaffet är slut. Det finns inte en droppe kvar, inte en enda böna, inte i hela världen. Det finns inget kvar att strida för. Det finns ingen mening med det här kriget längre. Vi har beslutat oss för att skriva under ett fredsfördrag på grund av detta. Oh, men det här är ju kaffe. Ja. Vi står här som representanter för föreningen Bruk i Baljan. Det här är ett av våra arrangemang det här året och det är Operation Jada. Det är ett live om vad som händer när kaffet tar slut. Man måste inte dricka kaffe, man kan dricka kaffesubstitut. Jag har fått den frågan ofta. Det här är ett live där vi vill ha episka one-liners och mycket ond, bråd, häftig död. Tänk på att ta oss action så ni är helt rätt ute. Kom och prata med oss och det här kommer bli episkt. Tack!